Långa köer i filen som leder till Erbil. Inga köer på vägen som leder till Kirkuk. Barnfamiljer flyr och säger att de är rädda för den dåliga säkerhetssituationen. Enligt Iraks migrationsverk Ministry of Migration and Displacement har minst 10 000 människor flytt de senaste dagarna och siffran förväntas stiga. Omkring 4 000 har flytt från Kirkuk och tuz till Erbil och omkring 6 000 har flytt till Sulaymaniyya. Erbil och Sulaymaniyya ligger i det erkända kurdiska federalstyret. Kirkuk och tuz är omtvistade områden som nu kontrolleras av irakiska styrkor. I Kirkuk har framförallt civila kurder gjort väpnat motstånd. Boende lojala till irakiska armén har tvärtom firat.